Hej och välkomna till Per Brahe gymnasiet PB Live. Jag heter Andreas Holm och är rektor för naturvetenskapsprogrammet. Ikväll kommer ni få träffa elever, lärare och studie- och yrkesvägledare för att få reda på vad det innebär att plugga på naturvetenskapsprogrammet och hur det är att plugga på naturvetenskapsprogrammet på Per Brahe gymnasiet. Efter halva programmet får ni möjlighet att ställa frågor eller lyssna på när vi svarar på dem. Vi hoppas med första filmen har gett er en bild av hur det är att plugga och gå på Per Brahe gymnasiet och att vi under kvällarna kan förmedla den härliga känslan som jag tycker är att få jobba på Per Brahe gymnasiet. Nu kommer vi att informera om vad Per Brahe gymnasiets naturvetenskapsprogram innebär och med oss ikväll har vi två elever. Hej, jag heter Märta och jag går natur. Tvåan och går med inriktning natur och samhälle. Ja, hej. Jag heter Elias och jag går i tvåan. Natur med inriktning natur. Och nu så över till lärarna. Jag heter Inga-Lill och jag är studie- och yrkesvägledare. Jag heter Magnus Jakobsson och är matematik- och fysiklärare. Och jag heter Heidi Lindahl och jag jobbar som biologi- och kemilärare. Jag heter Daniel Westlund och jag är också kemi- och biologilärare. Och vi har spelat in en film från vår vardag här på naturvetenskapliga programmet. Så häng med oss ut i labbet och se hur det verkligen händer. Ja, jag hoppas ni nu har fått en härlig bild av hur det kan vara att labba här på Per Brahe gymnasiet. Jag och Magnus och Daniel ska ge er en liten kort introduktion om hur det kan vara att studera här och fördjupa sig i de ämnen som vi tycker är allra roligast. Det man ska komma ihåg är ju att NA-programmet är ett högskoleförberedande program och den kommer att öppna väldigt många dörrar när du är färdig här. Allt från läkare till lärare om man tycker det är kul. Brandingenjör, tandläkare, sjuksyster, vad som helst egentligen. Naturvetenskapsprogrammet ger ju en väldigt stabil och bred grund för fortsatta studier på högskolan. Så oavsett vilket program man funderar på att välja så är naturprogrammet en bra, stabil grund att stå på. Men kanske framförallt om man funderar på ett naturvetenskapliga program senare så är naturprogrammet rätt val för dig. Och då är frågan, vad är det naturvetenskapliga programmet? Ja, det så är vi ju ett studieförberedande program. Och då hänger med, då får man med sig gymnasiegemensamma ämnen som är liksom en del av gymnasiepaketet. Sen har vi det som är själva natur, oavsett vilken inriktning man går. Då får man med sig det som är programgemensamma ämnen. Biologi, fysik och kemi. Och sen moderna språk. Det är liksom det som är kärnan i det naturvetenskapliga programmet.
lite senare i utbildningen så kommer du att få välja inriktning mellan natur och natursamhälle. Så här långt så är det lika på alla skolor i hela Sverige. Då är det oavsett ifall det är Stockholm, Göteborg, Jönköping, oavsett ifall det är det, Sanda eller Per Brahe-gymnasiet. Så här långt är naturvetenskapliga programmet likadant. Sen kommer vi till det som där det börjar skilja sig lite åt. Då har vi individuellt val. Där får du som elev välja kurser efter intresse. Vi har också programfördjupning där skolorna kan skrädda sig sina utbildningar, plocka fram intressekurser, det här som är kryddan på moset, som gör att varje skola blir unik. Men de här programfördjupningarna, de gör ingenting för behörigheten, utan det får man ha sig i program, gemensamma ämnen och i inriktningarna. Och sen avslutar vi hela gymnasiestudierna med ett examensarbete, ett gymnasiearbete, där du får visa att du faktiskt är förberedd för högskolestudier. Och då går vi över och kikar på våra inriktningar. Och då har vi som sagt natur med naturvetenskaplig inriktning och natur med naturvetenskap och samhällsvetenskaplig inriktning. På natur och natur, då fördjupar vi oss i all den härliga naturvetenskap som gymnasiet har erbjuda. Vi går vidare i matematiken, kikar på matematik 4. Vi går in i biologi och kikar på biologi 2, fysik 2 och kemi 2. Vi tar det i hela spektret. Och sen i natur och samhälle, då utforskar vi relationen mellan naturvetenskaperna och samhället. Vi fördjupar oss i frågor som hållbar utveckling, miljö, frågor och så vidare. Inom kurser som till exempel geografi, mer samhällskunskap, historia och sen läser vi biologi. Och precis som Daniel sa, så det vi kan erbjuda här på PB som är unikt för oss, det är ju våra programfördjupningar. Och här finns det några som är nationella. Engelska 7 hittar vi här, det kan man läsa oavsett om man går natur eller natursamhäll. Vi hittar också olika mattekurser, matte 5 om man går natur och matte 4 om man går natursamhäll. Men de här kan man ju läsa oavsett var man läser i Sverige. Så vad har vi på Per Brahe-gymnasiet som är så unikt? Jo, det är de här tre. Den första är marin naturvetenskap som är en naturvetenskaplig specialiseringskurs. Här får man då fördjupa sig i de marina frågorna. Så älskar man havet och funderar på vad är egentligen som lever nere på 160 meters djup, då är ju den här kursen absolut rätt för dig. Det är ett tvärvetenskapligt perspektiv, så vi lär oss inte bara om organismerna som lever nere på otroliga djup, utan vi tittar också på havet som resurs. Hur mycket mat får vi egentligen från havet och hur mycket kan det tillgodose oss med? Vi tittar på oceanografi som kanske lite hör mer hemma hos geografidelen. Och vi lär oss också om havets kemi. Otroligt viktiga saker. Den här kursen är ett samarbete tillsammans med Göteborgs universitet. Och då får vi möjligheten och förmånen att åka till Tjärnö marinbiologiska laboratorium. Som då ligger på just Tjärnö. Och där gör vi en fantastisk fältresa där vi får åka med forskningsfartyg och en stranddiskussion. Och det här där ska Folke och Alice få berätta mer om. Hej, vi heter Alice och Folke. Och vi går naturtrean här på Per Brahe-gymnasiet. Vi läser marin naturvetenskaplig fördjupningskurs. Den handlar om till exempel havets livsformer som organismer, men även havets kemi och fysik, strömmar och så vidare. Men även miljöfrågor som plast i havet eller klimatförändringar. Kursen innehåller en resa till Tjärnö som vi har varit och besökt. Där fick vi bland annat åka med ett forskningsfartyg och vi hittade äggkapslar från Rocka. Vi fick också träffa forskare från olika länder och se vad deras arbete innehöll. På kvällen lyckades vi även se mareld, som ett plankton som lyser vid beröring. Det var riktigt häftigt. Så en spännande, rolig resa med mycket annorlunda upplevelser. Tack Alice, ja. Fantastisk resa. Ja, som ni hörde, det här är en fantastisk kurs. Och vi hittar ju såklart betydligt mycket mer när vi är ute och skrapar med Nerefs och forskningsfartyget än just äggkapsel från Rocka. Men vi kan ju inte avslöja alla hemligheter som finns från 30, 40, 50 och upp till 160 meters djup här och nu. Utan är du intresserad så är det här en kurs för dig.
Magnus, vad har vi mer? Ja, marinkursen verkar ju jättespännande, men den får ju aldrig jag följa med på tyvärr. Utan vi fokuserar också mycket på matematik på Pärborgsgymnasiet. Så att vi erbjuder alla de mattekurserna som gymnasiet har att erbjuda. Men vi har också ett unikt samarbete med Jönköpings tekniska högskola. Så att våra elever får chansen att sista terminen i trean att komma bort till högskolan, prova på hur det är att läsa en högskolekurs. Och då läser de linjär algebra där och får testa att gå på högskolan sista året i gymnasiet. Så det är något vi är väldigt stolta över och väldigt glada över att Jönköpings tekniska högskola tar emot oss där borta. Sen har vi en tredje fördjupningskurs som är unik för PB. Den finns bara här. Och det är vår kurs inom miljö- och geovetenskap. Där vi fördjupar oss i klimatfrågan. Både då och nu och i framtiden. Och vi gör det här genom ett samarbete med Stockholms universitet. Där vi hänger med forskarna ut och gör mätningar och observationer. Där vi sen använder oss av i den här kursen. Och vi ska lämna över till tre elever som läser den här kursen. Så ska de få berätta lite mer. Hej, hej! Jag heter Maja. Jag heter Gustav. Och jag heter Smilla. Vi går i trean på naturligen på Pärborgsgymnasiet. Och vi läser en kurs som heter miljö- och geovetenskap. Ja, en av de delarna i den kursen är geovetenskap. Där vi studerar jordens uppbyggnad samt olika typer av variater och hur berg bildas. Och den andra delen, miljövetenskap, så studerar vi jordens klimat och klimatförändringar på både kort och lång sikt. En annan del av kursen är också en fältresa. Vår fältresa består av att vi åkte och kollade på olika bergarter runt omkring Vättern. Till exempel vid Ångberg och Visingsö. Och på den här fältresan så samlar vi in mätdata som vi använder till vårt gymnasiearbete. Där vi studerar om vi har haft en global istid som kallas Stonewall Earth. Ja, och pågående under den här kursen så har vi även ett samarbete med Stockholms universitet. Så på den här fältresan vi var på då så medverkade även forskare därifrån. Och den här kursen har varit väldigt, väldigt lärorik och även väldigt rolig. På fältresan så hade vi inte bara tid att samla in data utan vi lärde även känna varandra och lärarna väldigt mycket bättre och det har varit superroligt. Tack så jättemycket för den. Och i år så var vi som sagt ute på Ombar och har i år studerat hur klimatet var för 700 miljoner år sedan. Tidigare så har vi hängt med lite andra forskarlag ut och förra året så var vi ute på mossar och studerade klimatet de sista 10 000 åren. Så det här varierar lite med vart ska forskarna i år. För några år sedan så hängde vi med forskarna till Skottland, ön Isla och gjorde mätningar där. Så det här ser väldigt olika ut den här kursen från år till år. Men fokus på klimatet, det är någonting som vi verkligen studerar i den här kursen. Yes, och vi vet ju alla att gå på naturprogrammet, ja det innebär ju en hel del plugg. Det blir lite läxor, man behöver hålla sig motiverad under de här tre åren som man går här. Och för att göra det så försöker vi skapa en härlig gemenskap. Och hur gör man det? Jo, man hittar på en massa roliga aktiviteter tillsammans. Och det här det tänker jag att Elias och Märta ska få berätta lite mer om. Ja. Ja. Det finns då lite olika aktiviteter som vi kör på NA-programmet. Och ett av dem är då NA-kampen som är en dag då man kör lite olika tävlingar och lekar tillsammans. Med alla de olika tre årskurserna på NA-programmet. När liksom lekarna och tävlingarna är baserade runt NA-programmet. För att skapa liksom en gemenskap tillsammans. Och sen så har vi också Halloween här på PB. Och vi som går natur brukar tillsammans klä ut oss innan höstlovet på fredagen. Och kör lite tävling i olika kategorier där vi tävlar om bäst grupp. Utklädnad och ja, en massa annat och det är jätteroligt tycker jag. Mm. Sen har vi också något som heter Natt på museet som är en gång på innan julåret, på vintern. Ja, på vintern på senare på året. Ja, precis. Mm. Som vi alla naturklasser samlas på en kväll och har lite gemenskap då där vi gör lite aktiviteter tillsammans och går upp på vinden, berättar lite spökhistorier. Ja, mm. Precis.
Så det här tycker vi såklart är otroligt viktigt att få känna den här gemenskapen när man går på NA och kunna ha kul tillsammans i allt slit som vi också gör. Och som ni kan se på bilden här uppe till höger, det är inte bara eleverna som gillar att klä ut sig utan även vi lärare tycker det här är jättekul också. Ja, verkligen. Det är fantastiska dagar just när vi har de här aktiviteterna. Vi har fått in en liten hälsning från en före detta elev som har gått här på Perborgymnasiet, tog studenten för några år sedan. Vi tänker att vi spelar den för er, så kommer vi tillbaka efter det. Hej allihopa, jag heter Kalle Ekelund, läste natur på Perborgymnasiet mellan 2015 och 2018. Och idag så pluggar jag till läkare på Lunds universitet. Idag ska jag prata lite om min tid på Perborgymnasiet med er. Peset är en fantastisk skola och det bästa med Peset är den underbara stämningen som finns. På Peset känner man sig alltid välkommen, vare sig hur man ser ut eller vad man har på sig för kläder, så är man accepterad. Och det är någonting som var fantastiskt. Naturprogrammet i sig är en jätterolig utbildning, i alla fall om man tycker om ämnen som biologi, fysik, kemi och matte. Och det bästa med natur på just Peset tycker jag är lärarna. Vi hade verkligen fantastiska lärare som brann för sitt yrke. Det märktes att de var väldigt engagerade i vår utbildning och ständigt ville utveckla sin pedagogik. Samt att de var väldigt lyhörda och lyssnade på oss elever. Om vi var oroliga för någonting eller hade funderingar angående utbildningen så fanns de alltid där att prata med. Hur har då PC:t hjälpt mig med min utbildning nu? Jo, det finns ju flera saker. För det första, tack vare biologin så har jag fått en väldigt bra grundläggande kunskap om humanbiologi, olika organ, hur de fungerar och så vidare. Perborgymnasiet och särskilt naturprogrammet då, så fick vi öva mycket på vetenskapligt förhållningssätt. Hur man skriver vetenskapligt, läser vetenskapliga artiklar och hur man är källkritisk. Och det är också saker jag ständigt använder i min utbildning. Sist men inte minst så tror jag att en viktig sak som vi övade på mycket är det sociala. Hur man samarbetar och hur man lyssnar. Och det är kanske det jag kommer använda allra mest i framtiden. Och jag är väldigt glad att vi fick öva så mycket på. Så hoppas att jag har klarat upp några frågetecken. Och lycka till med era framtida gymnasieval. Ha det gött! Och då skulle jag rekommendera dig att titta på det här utskicket som har gjorts. Där vi beskriver skolorna, vi beskriver programmen. Och skillnaden mellan skolorna, det är rent kursmässigt, det är det som är programfördjupning. Det som, där skolorna själva kan välja innehåll. Och där har vi på Perborgymnasiet då tre stycken programfördjupningar som inte någon annan skola har. Och det är då marinbiologin, det är miljö- och geovetenskap och det är linjär algebra, den här matematikspecialiseringen. Sen, det som också skiljer skolorna åt, tycker ju jag, som är högst partisk som jag är här, är ju också den anda och den miljö och den stämning som vi har på skolan som jag upplever är också unik för PB. Åtminstone om jag jämför med andra skolor som jag har jobbat med på tidigare så. Och det som gör att jag trivs så bra på det här naturprogrammet på Perborgymnasiet är att det är så nära. Vi har inte jättemånga naturklasser så att ett samarbete med mina kollegor inom biologi, kemi och så, det blir mycket lättare att få till. Nu vet jag inte hur de har det på andra skolor, men här tycker jag att vi har ett fantastiskt samarbete lärare emellan och det kommer ofta eleverna till del, tror jag. Och jag tror att vi skulle kunna bolla över till eleverna och höra. Vad är det som gör PB speciellt för er? Alltså, jag känner ju så här, på ED vet jag att det är fler klasser. Och på PB här så är det ju bara två. Ibland har det varit en, men vi är två i tvåan i alla fall. Ja. Och då känns det som att man fokuserar mer. Alltså det blir mer personligt här på PB än på ED. Om man ska jämföra lite. Men, nej, men jag tycker det blir lite närmare typ. Och det känns bättre. Svårt att förklara, men det är väl typ så skulle jag säga. Ja, jag känner ju många som går på ED i natur och vad jag upplever från deras vad de berättar så tycker jag det verkar det verkar lite mer alltså som man känner att man
man älskar att gå till skolan när man går på PB jämfört med dem. Jag tycker det är mycket plugg och mycket svårt och mycket liksom, ja. Det, men här känner jag liksom ändå att ja, men det är kul. Man har en gemenskap med naturarna och med lärarna och med klasskompisarna. Och det är mer, det är väldigt mycket fokus på att ha en bra tid här, tycker jag. Men utan att minska hur mycket man lär sig, hur bra det är, den delen fungerar. Tack så mycket. Vi har fått ännu en fråga som är riktad till eleverna. Blir det mycket prov? Vad säger ni elever? Nej. Nej, alltså, det inte, jag skulle inte säga det. Jag gick ju på Junedal innan och där är det ju ganska mycket. Det är en skola med mycket plugg och läxor och sånt. Men jag tycker inte det är någon så himla stor skillnad än vad det var på högstadiet faktiskt. Mm. Absolut inte. Mer än just bara antal prov är väl samma ungefär som på högstadiet, tycker jag. Verkligen. Lärarna vill ju inte bombardera en prov. Det tjänar ingen på. Så ja, det är inte så att man bara för att man går börjar på natur på gymnasiet så kommer de ha det man inte har överkört liksom. Nej, precis. Så tycker jag. Tack så mycket. Och nu hör ni mina frågor med. Teknikerna ber om ursäkt för strulet här, men nu är vi tillbaka up and running. Vi får ju massa frågor här, det är jätteroligt. En fråga kanske mer till lärarna. Är det möjligt att gå två extra kurser, alltså till exempel marinvetenskap och geovetenskap? Och då ingår det i programmet att man ska välja två stycken programfördjupningskurser. Och sen så kan vi se, vi svarar ja, man ska kunna gå två stycken. Men med förbehåll för att det måste funka schemamässigt, lite vilka val man kan göra. Och sen kan man ju ofta välja till någon extra, något utökad kurs eller så, men då är ju det i dialog med skolledning och så vidare, för att de är väldigt måna om, och vi är väldigt måna om, att man ska åka med sina studier också. Så att absolut, kanske man kan välja en extra kurs eller så, men man ska också reda ut det man har tagit sig an, så att säga. Så i en dialog med rektor och så kan man ofta lösa mycket. Tack så mycket. En till en liten elevfråga som vi faktiskt fick in i veckan till mejllådan här. Hur är schemat egentligen? Det kanske eleverna är mer benägna att svara på. Alltså, jag är jättebra schema just nu. Faktiskt. Jag vet inte hur det är för alla klasser just nu. Men jag börjar ju inte tidigare än 9, förutom på onsdagar. Så jag har ju sovmorgon jämfört med högstadiet i alla fall varje dag förutom en. Så jag är väldigt nöjd. Och sen slutar jag inte jättesent heller. Så jag är väldigt nöjd. Det vet ju många fördomar är om natur, att man slutar vid klockan 5. Liksom. Men så är det ju inte. Alltså, jag börjar 8, 3 dagar i veckan. Och slutar inte senare än kanske 3. Jag slutar 4:15 en dag. Men den dagen har jag bara 2 lektioner. Så att det gör ju ingenting. Mm. Så schemat är faktiskt väldigt bra här. Mm. Tycker man. Mm. Tack så mycket. Här kommer en typisk SYV-fråga. Vad var intagningspoängen för natur förra året? Go. Ja, antagningspoängen är ju alltid intressant. Och det baseras ju på antalet sökande i förhållande till antalet platser. Förra året hade vi många sökande, men vi hade också många platser. Så den sista antagna hade 150-60 poäng ungefär. Men det är ganska ointressant. Jag skulle vilja att man tittar lite mer på medelpoängen istället. Alltså medelvärdet av de som söker. Och då låg det på 270-280. Och det är väl lite grann vad man... Att man får tänka så här. Jag gillar att plugga. Jag tycker skolan är kul. Och jag ligger på ganska bra betyg för att klara av studierna. Så sammanfattningsvis, inte så svårt att komma in. Men man måste vara driven, som tjejen sa innan här, Märta, för att klara studierna på ett bra sätt. Tack så mycket, Inga-Lill. Leopold undrar, kan man fördjupa sig i engelska 7, matematik 5 och linjär algebra samtidigt? Och då finns det 2 olika typer av val som man gör. Man kan välja programfördjupningar och man kan välja något med ett individuellt val. Och nu får du rätta mig, Ingen Lilla, om jag har fel. Men till exempel engelska 7 kan man då välja som ett individuellt val. Och då kan man lägga matte 5 och linjär algebra som programfördjupningar då istället.
Tack så mycket. En fråga från chatten här. Kan man läsa arabiska som modersmål på PB? Inte läsa arabiska som modersmål. I år har man kunnat pröva ibland i det här moderna språk arabiska. Ja, modersmål, förlåt mig. Nu var jag... Ja, modersmål kan man läsa. Absolut. Svaret är ja. Nike undrar, är det väldigt mycket laborationer och i så fall får man hjälp med dem? Och i biologi, kemi och fysik så laborerar vi ungefär varannan vecka. Och då är ju vi lärare i salen och hjälper till och handleder, för vårat mål och vårt uppdrag är ju att du ska liksom bli förberedd, att du ska lära dig. Och processen ser ut som att vi gör ju laborationer där du tränar, och senare i slutet på kursen så kanske vi också gör en laboration som du ska designa och också visa vad du har lärt dig. Så ja, vi gör en hel del laborationer och ja, du får hjälp. Mm. Det känns tryggt. Här har vi en fråga till eleverna. Vad är ert favoritämne egentligen? Oj, vad svårt. Ja, det var knepigt. Kör du. Ja, jag tror mitt favoritämne är kemi just nu faktiskt. Ja, jag tycker det är kul. Mm. Jag pendlar lite mellan, just i natur så tycker jag biologi är väldigt roligt. Men sen så eftersom jag valt natur samhäll så är jag intresserad av samhäll i kombination av natur. Så att det tycker jag också är väldigt intressant. Fortsätt med frågorna till eleverna. Hur mycket idrott har man? En gång i veckan har man det. Och den kursen läser man ju i hela ettan i alla fall. Vet jag. Men det är kul lärarna svara på. Ja, ettan och tvåan. Ettan och tvåan. Hela ettan och tvåan. Ja, okej. Ja, men ja, precis. Och en gång i veckan är det. Sen kan man ju välja till det som individuellt val med bollsport eller träningslära. Och då får man ju en extra, eller två extra idrottssektioner i veckan. Det blir det ju. Det kan Märta mer än vad jag kan. Tack så mycket. Här kommer en annan stor fråga. Vad är egentligen skillnaden mellan PB och ED? Ja, och rent kursmässigt så handlar det om de här programfördjupningarna som där skolorna själva har möjlighet att styra innehållet i. Och på PB så har vi ju tre stycken kurser som vi är unika om, som vi har styrt innehållet i. Och det är då marinbiologi, det är miljö och geovetenskap och det är linjär algebra, där vi som här fördjupningskurser. Och andra skolor har andra fördjupningskurser. Så gå in i de här programkatalogerna för skolorna och kika lite på vad är det som är de här fördjupningskurserna. Sen tycker jag ju också att vi har en fantastisk atmosfär och en fantastisk stämning här på skolan som skiljer sig på många sätt från andra skolor som jag har jobbat på. Vi har ju många olika program och vi har ju alltså något som bidrar till våran skola, det är vårt estetprogram. Oh ja. Alltså vi har ju skolavslutningar och julavslutningar och, som är fantastiska. Det är något som utmärker oss tycker jag. Och jag vill också bolla över frågan till eleverna. Vad tycker ni är det som gör PB unikt? Som gör speciellt för PB? Ja, alltså jag håller verkligen med Daniel. Gemenskapen och alltså atmosfären på hela PB tycker jag är jättebra. Det känns inte som att man är instängd i en skola där den man ska göra att dugga, utan det känns som att man faktiskt kan ha det kul och trivas. Esteterna jag tycker jag gör väldigt mycket. Det är väldigt mycket roliga grejer. Så här, flashmobs i matsalen och sånt. Det är roligt. Precis. Jag tycker estet är väldigt roligt och jag har ju valt faktiskt som individuellt val dans. Och det är ju en möjlighet jag får på PB att kunna göra. Vilket jag är väldigt tacksam över. Jag tycker det är kul. En fråga som vi fick in i veckan här. Är det sant att man inte får full behörighet om man går NA på PB? Stämmer det? Det är inte sant. Utan som jag pratade om innan när det kommer till vad naturvetenskapliga programmet innehåller och det som ger behörighet för vidare studier, så är det som ligger på
programgemensamma ämnen. Och det säger biologi 1, kemi 1, fysik 1, matte. Och det som ligger i inriktningsvalen. Och det är de som är gemensamma för alla skolor, oavsett var i Sverige eller var i Jönköping du går. Så går du natur och natur på PB så får du exakt samma behörighet som om du går natur och natur på Erik Dahlbergs gymnasiet. Tack så mycket. Här har vi en annan viktig. Är det god mat på PB? Ja, det är nog inte vi som ska svara på det, utan det får vi nog bolla över till eleverna där. Ja, jag tycker det är god mat. Om man jämför med, alltså, ja, jag gick på Ljungrum innan, då är det här ren lyxmat. Jag tycker det är jättegott. Säg du också att det finns bubbelvatten. Mm. Det är lyx, det är vardagslyx. Det tycker jag om. Tack så mycket. En lite förtydligare här gällande arabiskan. Vi menar alltså moderna språk. Kan man läsa arabiska som modernt språk istället för spanska och tyska? Ja, det var ju det jag var och nosade lite på. För jag tänkte att den frågan skulle komma. Det är ju lite så att PB är ju språkskola och vi erbjuder många språk. Dock moderna språk arabiska har man i år kunnat pröva kursen om man har kunskaper motsvarande det. Däremot kan man inte välja det som ett språkval, alltså i moderna språk på natur eller samhälle. Så det du säger där är det egentligen då att har man kunskaperna så kan man få det i sitt betyg. Mm. Så. Men man har inte någon undervisningsgrupp i nuläget i moderna språk. Inte som det ser ut nu. Så att man, om man går natur så ska man välja ett modernt språk som ofta är det språket man har med sig från årskurs 9. Och då blir det moderna språk steg 3, vilket också ger meritpoäng, och det vill man ju ofta ha. Mm. Här har vi en liten kemifråga ifrån Gustav SA7GGO. Hur gör man frigolit egentligen? den är fantastisk, den frågan. Gustav, mejla mig på Daniel .vastlund@jonkoping.se så ska jag svara i detalj och i längd på hur man gör det. Guld. En fråga är från Nike. Kunde man välja individuellt val som bollsport även på natur? Absolut. Individuellt val är ju något som eleverna väljer en kurs i årskurs 2 och en kurs i årskurs 3. Och det är ju lika på alla program. Och utbudet har vi tillsammans med Erik Dahlbergs gymnasiet. Så den kurskatalogen är gemensam för de båda gymnasieskolorna. Och där har alla program samma möjlighet att välja ett individuellt val som man tycker passar. Och bollsport, alltså idrott och hälsa, specialisering bollsport, är ett av valen som man kan göra. Tack så mycket. En liten elevfråga kommer här. Skulle ni säga att man har mycket fritid om man går naturlinjen eller blir det väldigt mycket plugg? Alltså, det blir vad man gör det till. Om man vill plugga 5 timmar om dagen så får man ju absolut göra det. Men man kan ju också, det beror på hur man lägger upp det. Alltså det går att lägga upp det om man pluggar 1 timme om dagen. Det funkar. Så att ja, jag har fritid jag också. Ja. Alltså, om man verkligen känner att man vill ha mycket fritid, plugga bara emellan lektionerna eller så, för man har håltimmar, man har långa raster ibland. Eller bara, alltså det bästa tycker jag är att stanna kvar efter skolan och plugga, för då får man allting gjort och sen så kan man bara komma hem och släppa allting, och det är jätteskönt. Mm. Sen beror det också väldigt mycket på vem man är. Alltså, jag känner ju folk som inte pluggar alls och ändå får alla an, men det beror ju verkligen på vem man är. En egen typ av människa. Ja, exakt. Sen har vi också något som heter pedagogisk träffpunkt. Där vi får en gång i veckan träffa eller gå in i olika klassrum som är för olika ämnen. Och få hjälp av lärare. Om man har någon uppgift som man behöver hjälp med. Eller om man har ett prov att plugga till. Så man kan få hjälp även utanför liksom, schemat. Ja, så. Mm. Det är jättebra. Det är jättebra tycker jag. Mm. Tack så mycket elever. Vi fortsätter med en till elevfråga. Vad tycker ni är största skillnaden mellan att gå på högstadiet och gå på gymnasiet? Jag tror det är nog för det främsta alltså att, liksom, att alla som man går med i samma klass har valt samma ämne eller samma inriktning. Så, för att det gör väldigt stor skillnad för att alla
vet vad det är man ska kunna och alla är liksom med på att det är det här vi har valt nu. Det är inte någonting som man tvingas dit för. Så alla har lite mer än andra att nu ska jag klara detta istället för att jag hatar skolan som det var på högstadiet, skulle jag säga. Ja, nej men precis. Vi har ju valt natur för att vi tycker det är kul. Ja. Och på högstadiet var ju så alla kom blandade. Alla gick i en blandad, man gick med blandade elever. Alla tyckte olika om olika grejer. Och nu så går vi tillsammans med folk som inte tycker vissa ämnen är lika roliga som jag. Mm. Liksom. Så att det blir en helt annan grej. Verkligen. Mm. Och lärarna är så mycket mer engagerade. Alltså, ja. De vill vara här. Till skillnad från högstadiet. Nej. Ja. Tack så mycket. Hur är det? Läser man till exempel SO-ämnen när man går natur och har man musik när man väljer en av programmet? Och i de gymnasiegemensamma ämnena, det som man ingår i själva gymnasiepaket om man läser ett gymnasieprogram, då ingår det, man ska läsa historia, man ska läsa samhällskunskap, man ska läsa religionskunskap. Så de kommer man liksom inte undan, utan de ingår i gymnasiepaketet. Och sen musik är inte någonting som är en standardkurs på naturvetenskapliga programmet, utan det får man i så fall läsa in som ett individuellt val. Kan ni ge några exempel på hur ett individuellt val skulle kunna se ut? Vad kan man välja för individuella val? Man kan säga att de individuella valen kan vara teoretiska. Att man vill ha ännu mer teorikurser som fördjupningskurser i mer matte, mer fysik om man då går natursamhäll till exempel. Man kan välja estetiska kurser där man kanske då vill ha lite grann av mer musik, man kanske är intresserad av att ha musik i kombination med matte, det är ju många som är intresserade av det. Då kan man läsa ensemble till exempel eller körsång, dans som Marta berättade här. Och många gånger är det ju det att man får leva ut någonting, något intresse som gör att skoldagen blir roligare om man tar till sig de teoretiska kurserna bättre. Och det är också en stor del kurser som är mot det idrottsliga hållet. Träningslära, styrketräning, det kan vara bollsport eller idrott och hälsa 2. Så det finns alla möjligheter att fördjupa sig inom något som är väldigt roligt eller för att bredda sig ytterligare mot vidare studier. Allt efter vad man är intresserad av. Det finns ju också de som väljer att lägga till ett nytt nybörjarspråk till exempel. Absolut. Eller fortsätta med läsa språk, inte bara den här obligatoriska moderna språkkursen, utan bygga vidare på den för att få mer meritpoäng till exempel. Tack så mycket, väldigt uttömmande svar. Här har vi en till fråga från chatten. Får eleverna mycket ansvar själva? Till exempel att de får en uppgift som de sen får gå och sätta sig vad de vill och göra? Och det ser väl lite olika ut från ämne till ämne, skulle jag säga. Att i de naturvetenskapliga ämnena så har vi väldigt mycket föreläsningar som vi utgår ifrån och laboration och så vidare. Och vi har ju också räknepass där vi räknar uppgifter och så vidare. Men vi har ju också gruppuppgifter som vi där man får eget ansvar. Idag startade jag igång en gruppuppgift i en klass där de får sitta själva i grupp och lösa problemet. Och tittar man i andra ämnen inom samhällsvetenskaperna, inom språken och så vidare, så är det en ganska vanlig arbetsmetod där man jobbar i grupp med egna uppgifter till exempel. Tack så mycket. Vad är skillnaden mellan PB och Sanda? Båda två har ju naturprogrammet, men vad är liksom skillnaden på att gå här och gå där? Och precis som skillnaden mellan ED och Sanda så ligger ED och PB så ligger skillnaden mellan PB och Sanda i vilka fördjupningskurser man läser eller man har möjlighet att välja. Och sen är det ju skolans karaktär eller anda och stämning som också skiljer sig åt, där vi har den miljö och anda och stämning som vi har försökt beskriva här under den här timmen, och där Sanda har ju sin kultur och sin stämning, där idrotten såklart har en
väldigt stor tonvikt. Så vilka fördjupningskurser man har och vilken anda, stämning, kultur man har odlat på skolorna. Och där är det viktigt att du som elev som tittar på det här och som också informerar dig från andra skolor att du verkligen tänker efter vad du är ute efter och informerar dem från andra skolor också. För vi är ju bäst på vårt program här på PB och Sanda och ED är ju bäst på sina program att beskriva det. Och sen är det upp till dig som elev att verkligen ta ställning vad du känner för. Och känner du äldre, om du har kompisar som är något år äldre än dig, fråga runt hur är det att gå på den skolan, hur är det att gå på den skolan. Och skapa en uppfattning om vad är det för någon kultur och stämning som de olika skolorna har. Vi fortsätter med en liten syvfråga här gällande just individuella val. Finns det någonstans där man kan liksom se alla individuella val? Eller hur vet man vad man kan få läsa på PB till exempel? PB, som jag sa innan, så har Per Brahe-gymnasiet och Erik Dahlbergs-gymnasiet ett samarbete kring de individuella valen. Och varje år tas ett beslut vilka kurser som man ska erbjuda i det individuella valet. Det ändrar sig inte jättemycket från år till år. Men ändå kan det vara vissa kurser som tillkommer eller faller bort. Och det är alltid så att det måste vara i alla fall ett visst antal elever som väljer för att det ska starta. Information om vilka individuella val man kan välja, det får man nu i årskurs 1. Brukar komma ut i januari eller december, januari ungefär, så får man reda på vad man har att välja mellan och vad det kan finnas för och nackdelar med att välja olika individuella val för en själv. Tack så mycket, Inga-Lill. Vi har en fråga här om lokalerna. Kan man på något sätt få se hur lokalerna ser ut på skolan? Hur kan vi göra det egentligen? Ja, alltså dels så har ni fått se lite filmklipp under dagen. En introfilm som var innan den här sändningen startades. Som ger en uppfattning om skolan och vad som händer på den och hur det ser ut. Vi har ett filmklipp från våra natursalar och sånt där. Och i den mån, ifall det samhället tillåter under våren, så kommer vi att ha någon form av öppet hus. Men det beror ju väldigt mycket på hur läget i vår omvärld blir, ifall det blir möjlighet att komma hit. Och skulle det vara så att det inte blir möjlighet och att det är något som efterfrågas, ja, då får vi kanske helt enkelt spela in lite filmer som visar på lokaler. Kanske en liten rundvandring helt enkelt. Vi får se. Och vi hoppas ju fortfarande på att vi ska kunna bjuda hit allmänheten och visa våra fantastiska lokaler och visa lite vad vi gör här. Och i någon form så kanske vi kan få till det, men det är ju inget vi kan stå här och lova just nu hur det skulle se ut. Om det kan vara en rundvandring eller ett öppet hus eller så. Men vi jobbar för att få till någon form av lösning, men vi kan nog inte lova något tyvärr. En liten uppföljningsfråga för individuella valen. Så är det alltså så att man inte har individuella val förrän i tvåan då? Man har ett individuellt val i årskurs 2 på 100 timmar och ett individuellt val i årskurs 3. Tack. Det här med bollsport verkar vara intressant för tittarna. Vad är det egentligen man gör på bollsport om man har det som individuellt val? Jag tittade in någon gång när jag var i gymmet och då höll de på med lacrosse. Det var det där jag kan inspela ett annat. Jag var inte så engagerad i bollsporten där, men det är nog vad det låter som. Att man... Ja, det är nog det som det låter som. Och att man måste vara beredd på att pröva olika bollsporter. Så det är visst fotboll, men det är inte fotboll varje gång, utan det är handboll och det kan vara lacrosse och innebandy och ja, alla möjliga olika sorters bollsporter som man får pröva på. Tack. Elever, blir matten mycket svårare på gymnasiet mot på högstadiet? Ja, det blir det. Det blir ju, alltså, det är ju, blir ju svårare och svårare. Liksom. Det är ju utveckling av högstadiet. Och sen så blir det mer... det blir liksom en skillnad från högstadiet. För då var det mer så här, en ganska simpel matte, men nu blir det lite... Lite fler typ abstrakta begrepp och såna grejer. Men jag tror också att alltså, lärarna blir mycket bättre också. Så de hjälper den att hänga med. För jag tror det är det viktigaste, att man känner att man hänger med i matten. För den behöver inte alltid vara jättesvår. Men ändå så kan det vara att man inte hänger med. Och då blir det svårt. Alltså,
lyckas man hänga med och man känner att man är i kapp, då kommer det bli mycket lättare att förstå när man går in i någonting nytt. Men annars så är det knepigt att förstå någonting om man inte riktigt hänger med, så att säga. Sen är det ju en individfråga det också. Ja, väldigt, mycket väldigt är mycket. Så att det beror på hur duktig man är egentligen från början. Men såklart, alla kan ju lyckas. Så att, ja. Lätt man har att förstå. Jag är väldigt, väldigt stor. Men naturprogrammet blir ju mycket matematik. Det blir det absolut så. Och det börjar ju med lite repetition i första kursen och så har man med sig grundläggande kunskaper i matematik och är beredd att plugga och så klarar man av det. Det är min uppfattning att de allra flesta klarar det på ett bra sätt. Men man behöver lägga ner lite tid och man behöver vara hyfsat förberedd när man kommer hit. Så. Sen blir det ju successivt lite svårare, men det kommer ju i steg så man förbereds på något sätt för det. Jag skulle säga att har du ett C eller bättre i matematik idag på grundskolan så kommer antagligen naturprogrammet matematik att vara på en sån nivå att du kan följa med och förstå och det kan inte vara några större konstigheter. Har du ett lägre betyg än betyget C då, så får du nog vara inställd på att det blir en hel del plugg och jobb och slit att komma i kapp och ligga i fas och känna att det blir ett flow i matematiken. Ja, och framförallt att man kommer igång direkt där när det är lite repetition i början och så, att man tar vara på den tiden och kommer in i plugget och matematiken snabbt då. Så, men man behöver vara hyfsat förberedd och redo att satsa. Här kommer en härlig fråga tycker jag. Får man ta med sig en frukt på lektionerna? Det beror ju på när, var och hur. Ja. I dagsläget så har vi ju restriktioner i våra salar på grund av det läge som är. Men normalfall så har vi också vissa salar där vi inte äter. Till exempel under kemilaboration till exempel. Men i många teorisalar så går det ju bra att ha med sig en frukt eller en vattenflaska och ta något litet under tiden. Och det, förhoppningsvis så är det helt okej. När de som sitter och lyssnar nu börjar här så hoppas vi att vi kan återgå till det normala igen. Absolut. Om någon känner att de inte hänger med i naturvetenskapliga ämnen eller matten och så kan man gå på pedagogisk träffpunkt, men om man inte tycker att det liksom räcker, vad gör man då? Då har vi ju EHT-team, elevhälsoteam, som kan hjälpa till att stötta upp, och vi har en speciallärare i matematik, Fredrik, han är fantastiskt duktig, och har man gjort vad man kan själv och är redo att satsa, då är också Fredrik redo att hjälpa till, så att det finns möjligheter att få hjälp. Och då pratar jag framförallt om matematik, och han kan väl hjälpa till lite i naturvetenskapliga ämnen också. Så sen kan man ju vända sig till oss och man kan säkert få stöd på andra tider också. Sen finns det utöver pedagogisk träffpunkt finns det också något som heter Mattecentrum. Skulle du vilja berätta lite om det? Mattecentrum är ju en ideell organisation som kommer hit och har på onsdag eftermiddagar så har de mattestuga egentligen. Så att det är öppet för alla studenter egentligen att komma hit och sitta och plugga lite matte på kvällstid. Och då är det ju personer som är intresserade av matematik, det kan vara någon gammal ingenjör som gillar att räkna lite, eller det kan vara någon lärarstudent eller någon ingenjörstudent som brinner för matte som kommer hit på sin fritid och hjälper elever med matematik. Så det är en fantastisk fördel att det ligger på vår skola och det är många som använder det om man behöver lite extra hjälp med matematik. Tack så mycket. Vi har en sista fråga här nu för kvällen och den gäller vårt café. Liksom, finns det något café på PB som man kan liksom gå och snacksa på i rasten och sånt där? Ja, det finns ett jättebra café vid matsalen. Det är liksom i den andra byggnaden. Mm. Där matsalen är liksom connectad till matsalen. Och där har de allt ifrån mackor till lite fika. Så man kan köpa kaffe och choklad. Och anteckningsblock. Ja, precis. De har ju lite skolmaterial med ifall man behöver det. Lite så här kris. Någon penna eller lite stift eller så. Mm. Så. De har det mesta. Och det är inte jättedyrt heller. Och ändå har jag spenderat jättemycket pengar där. Och det har ju öppet hela dagen. Så att man kan gå dit när som helst egentligen. Det är jättebra. Och även lärare behöver ju fylla på lite bland annat. Emellanåt en chokladboll till exempel. Det har ju både jag och Mange en historia av, så att säga.
ifall det är någon från gammal elev som tittar. Ja, just det. Ja, det har vi. Ja, precis. Vi fick ju frågor från någon gammal elev här inne. Så. Precis. Om frigoliten. Om frigoliten, ja. Så det, jag tror till och med kontakterna lever kvar. Vi ska ta och avrunda den här sändningen härifrån. Jag hoppas att du har fått en bra bild av vad Per Bra-gymnasiet är och vad speciellt då vad naturvetenskapliga programmet på Per Bra-gymnasiet innebär. Och tveka inte att höra av dig med om du har frågor som du inte har fått svar på till våra SYV till exempel. Och vi hoppas jättegärna att vi får se dig i våra korridorer till hösten här. Så får vi tacka så mycket för oss för den här kvällen. Varmt välkomna. Hej då! Hej då! Hej då!